Hej allesammans och välkommen till vlogg månad dag 2. Dagens planer är att jag har nu vaknat upp. Vaknade 6 idag för att jag skulle till jobbet. Klockan är nu 7. Så att jag sitter här och dricker kaffe och kollar på YouTube. Och så ska jag hoppa in i duschen. Tvätta håret idag har jag tänkt. Ja, kör lite hårvård. Jag ska sminka mig, sen ska jag iväg till jobbet. Jag öppnar idag så att det känns riktigt nice. Det är alltid skönt att öppna för då slutar man ganska tidigt. Lite senare på kvällen så kommer en matleverans från Coop som jag la igår. Det är typ det. Så vi får se vad dagen har att erbjuda. Så ni får hänga med lite på jobbet innan jag börjar då. Och efter. Så vi får se vad vi hittar på. Alltså, just nu mår min hy inte bra. Som ni ser. Speciellt här. Jag har varit sjuk. Och då brukar det bli så här. Plus att min hy inte riktigt vet om den är torr eller normal. Jag känner typ att jag har tappat lite vad min hy behöver. Men nu försöker jag bara hålla på med min vanliga hudvård och inte experimentera för mycket. Nu tar jag denna olja. Som jag tycker om väldigt mycket. Det är en serum. En serumolja. Gud, jag kan inte prata. När jag har klappat in den så tar jag också ifrån Reclior den här krämen. Det här är jättebra om du är riktigt torr. Sen ska jag faktiskt lägga en liten ögonmask medan jag sminkar mig. Jag fick ögonpads. Som ögonmasker. Med gel ifrån Elin i julklapp. Från X-Lash. Alltså, det här är så lyxigt. Få en liten spatel och ta upp dem här. Och sen är de här i. Alltså, se. Det här är lyx. Så jag tänker jag tar med dem till vardagsrummet, så ska jag lägga på dem när jag ska sminka mig. Så tänker jag att jag sminkar ögonen först, så kan jag ha dem här på medans. She said I won't be back in a while. Don't wait. Already packed her bags, called the cab, made space. And she said I won't answer if you call me when you're lonely. I guess I let her go, never mind, it's too late. But I can't believe I let you slip. I think about it 7 days a week and this just can't be how it's supposed to end up. Nu sitter jag och ska sminka mig. Och här har vi faktiskt en av mina julklappar. En spegel. Med jättebra ljus. Man kan sänka det också. Kan jag byta om jag vill ha kallt eller varmt. Den är från Lyko. Jag fick den av mamma. Alltså bästa presenten ever. Och sen. Om jag ska ta med den någonstans. Eller bara förvara den. Nu gör jag så här. Så skyddar spegeln. Och det blir som en typ liten iPad. Hur bra som helst. Och väldigt lätt. Så det här är. Ja. Bland det bästa. Jag har fått batteriet, alltså den kan bli typ lite överhettad. Men jag ska testa den och se så att det inte är något fel på den. Eller om det bara är, alltså att den blir överhettad och man måste tänka på det. Jag ska i alla fall sminka mig och kolla lite på YouTube och dricka kaffe. Mjölken är slut idag så att det blir svart. Men det är gott det också. Så jag tänker att jag ska sätta på ett par såna här iPads och ha på medans jag sminkar ögonen. Vi får se om det, om de sitter tillräckligt bra. Men man kan ju testa. Alltså, jag vill ha haft såna här så länge. Nu är det ju det här. Hur ska man lägga dem? Jag tänker att det är. Ja, det är säkert det här. Men samtidigt. Ja, vi lägger dem så. Ska man, ni som vet. Jag använder ju aldrig såna här. Är det så här man ska lägga den? Eller ska man lägga den åt det andra hållet? Oh. Ska lägga dem här i kylen så att jag kan ha dem där
när jag vill ta dem liksom. Oj. Annars är det ju att man ska lägga den så här. Oj, det kanske är bättre i och för sig. Det känns mycket bättre, eller? Vilket är rätt? Vilket är fel? Jaha, den ena är till höger och den andra är till vänster. Nej men gud vad det här var förvirrande. Jag är korkad. Ja. Det här blev ju så förvirrande nu. Men gud vad jag håller på. Nej, nu har jag tagit två. Men gud vad jag håller på. Jag blir galen på mig själv. Hur svårt ska det vara att sätta på iPads? Kan man ju tycka. Tydligen jättesvårt för Hilda. Stänger vi igen den här. Ja, det är för varmt. Sätter jag på lite YouTube och så ska jag sminka. Man måste säga att de sitter väldigt bra. Alltså, jag vet inte vad jag håller på med. Jag försöker göra en sån här cut crease med eyeliner. Men jag vet inte hur det ser ut. Det återstår att se. Jag ska i alla fall nu lägga en skugga här i. Ja, vi får helt enkelt se hur det här blir. Det kan vara så att jag tar bort allting. Men jag har blivit så intresserad av smink och testa lite olika grejer. Så att... vi testar så får vi se helt enkelt. Alltså den här sminkningen blev kaputt. Jag gjorde ju som en cut crease. Men jag fick ta bort det för det var kaos. Så nu är det bara en eyeliner och ögonskugga lite lätt sådär. Så att det här tog ju jättelång tid. Ja. Nu ska jag ta bort de här iPadsen och göra min bas tänkte jag. Jag brukar faktiskt nu för tiden köra blå mascara. Jag har först tagit ett lager för att jag gillar den här mascaran så mycket. För att den ger så mycket volym. Här är den. Den är från Kiko. Jag har köpt den när jag var i Spanien. Den heter Magical Holiday Volume Mascara. Det är en sån här borste. Älskar den här mascaran för att ge både längd och volym. Så den brukar jag alltid börja med. Och sen brukar jag gå in med en blå mascara. Den här är ifrån Maybelline. Jag tycker att det blir väldigt fint när du har blåa ögon. Där har vi den. Jag tycker att det är väldigt fint med blå mascara när du har blåa ögon. För att det framhäver ögonen på ett jättefint sätt. Det är typ som att det ser ut som att det är ifrån ögonen fast det är från fransarna. Man lurar ögat lite. Så jag brukar köra två lager med min blåa mascara. Ännu snyggare när jag kör min blåa eyeliner att ha den här. Blir hur snygg som helst. Så det är egentligen det jag gör.
Så sen är jag klar med sminkning. Jag ska bara borsta upp brynen och sen ska jag fixa mitt hår. Och sen måste vi dra iväg till jobbet. Alltså jag är så sjukt nöjd med mitt hår. Jag blekte ju det. Och nu tvättade jag ut det för att jag hade ju lagt i silverschampo. Jag tyckte det var lite väl kallt i längderna mot botten. Men nu ser det så mycket mer nice ut. Alltså jag är så nöjd. Det känns jättenice. Jag hade egentligen velat gå in med plattången vid luggen lite. Men jag hinner inte det. Jag måste skynda mig nu. Nu har jag tagit lite väl mycket tid. Det var när jag klarade ögonsminkningen som tog så lång tid. Så nu ska jag sätta på min outfit och sen blir jag iväg till jobbet. Nu ska jag gå till jobbet. Jag tänker att visa dagens outfit på jobbet. Jag måste skynda mig. Så vi ses där. Jag är på väg till jobbet. Alltså det här vädret är bland det härligaste på väldigt länge. Kallt men inte iskallt. Sol som börjar komma upp. Bara friskt och härligt. Nu är jag framme på jobbet. Tänkte visa dagens outfit. Idag har jag på mig en t-shirt. Jag tror att den är från Junkyard. Men vi har ju liknande här på Veromoda. Skärp och så här kostymbyxor ifrån Veromoda. De här är vi på rea nu. De är jättesnygga. Ni säger. Superfina. Så det är dagens outfit. Och så har jag örhängen från Europen. Jag har ju märkt att jag kan ju ha oäkta. Nu för tiden. Det kunde jag inte förut. Halsband ifrån Veromoda. Så ett annat jättefint guld som jag har fått av min mamma. Jättefint. Så det är dagens outfit. Och så kängor ifrån din sko. Idag så unnade jag mig faktiskt en toast och en latte ifrån McDonald's. Jag brukar göra det ibland när jag öppnar. För jag gick till jobbet lite tidigare idag. Jag började kvart i tio. Och klockan är 17:30. Så jag gick hit lite tidigare för jag tänkte. Vänta. Jag tänkte faktiskt ta och ringa angående min telefon för jag har spräckt den. Och jag har försäkring på den så jag behöver skicka in den på lagning. Jag ringde helt fel. Jag ringde till någon telekområdgivning. Fattar ingenting. Så att jag får lösa det senare för jag börjar jobba strax. Nu är lunch. Så här, jag har varit så himla duktig de senaste dagarna. Sen 2022 började så har jag tagit med mig matlåda och inte handlat färdig mat. Så att jag tyckte att jag var väldigt bra, för det gjorde jag alltid förr. Men så hamnade jag i någon dipp. Men jag tar med mig matlådan i morse, men jag glömmer den precis innanför dörren när jag ska gå. Så att det får bli max idag. Men jag slutar alltså ganska snart. Så jag tänkte att jag beställer inte något jättestort utan något lite mindre. Det blev bara 6 stycken chili cheese och green and garlic dip. Så det är det jag ska äta. Och sen så ska jag faktiskt hem och laga middag ganska snart. Så att då tänkte jag att jag käkar något litet bara.
Hella good. Hella good. Jag var förbi H&M snabbt och hittade två olika grejer, jag ska visa er. Först så hittade jag den här klänningen. Den var på rea på bara 90 kronor. Vi ska ha temafest i februari när min brorsa fyller år, och då ska jag vara Marilyn Monroe. Så då tänkte jag att den här blir perfekt. Sen hittade jag den här fina skjortan som jag skrev till Derek. Jättefin, rutig, med brunt, beige och svart och vitt. Jättesnygg, 100% viskos. Så det var ändå nice. Så jag hoppas att han blir nöjd över den. Nu har jag kommit hem och nu ska jag fixa lite här hemma, ta bort lite disk och diska. Och sen mellan klockan 7 och 10 så kommer en matleverans ifrån Coop. Så det ska bli nice, så att jag tänker att jag ska laga lite mat ikväll. Frågan är vad. Jag är lite sugen på korvstroganoff. Vi får se. Ja. Så det är det som händer nu. Money coming, money go. I've been at it on a low. Dropping out a while. I keep seeing the leaders doing as we talking plans and maybe seeing you. Pull up on you, let me scoop. Nobody here but me and you. Got a little ring to it, turn a thing fluid in the coop. Why you look, I know it's real. I'm on my machine shit. I've been really getting feel. You know why I'm here, don't act like you know how I feel. But let me tell you what you mean to me. Slide on me for that mean greet. Vibe with me in the moonshine. Nu har min matleverans kommit. Och lika så Ammad och Amme. Så jag ska bara packa upp lite här och sen ska vi umgås. Jag funderar på att göra korvstroganoff för idag. Oj, vad bra. För jag tycker att den är jätte... Nu är klockan 9:55. Och Amelia och Ammad gick precis. Och jag ska gå och lägga mig alldeles strax. Tänkte först ta bort sminket och lite sånt där. Ja, det hänger mina BH, precis tvättat igår. Jag tar bort mitt smink med min chamomile cleansing butter balm. Chamomile, yeah. Den är jättebra. Jag tar bara väldigt lite och sen så rengör jag med min rengöring ifrån de Cléor efter. Vi hade supermysigt. Vi bara umgicks. Jag lagade mat och så fick jag ju en liten matleverans. Och sen så pratade vi bara, så det var därför jag inte har filmat så himla mycket. Men det var jättemysigt. Och varför ska jag alltid köra liksom värsta avslutande snacket när jag tar bort mitt smink så jag ser ut så här. Jag ska ta bort det här och så kan vi prata mer sen. Och nu tar jag min rengöring ifrån de Cléor. Jo, det jag tänkte säga var att jag ska tvätta ansiktet nu. Och sen så ska jag faktiskt göra en liten lätt haul på... Jag har fått hem lite grejer ifrån Vermoda för jag ska samarbeta på min Instagram. Så himla kul. Jag har väntat på det här. Så det är jätteroligt. Så att... jag tänker att jag ska visa de kläderna för att jag vill öppna paketet idag. Jag ska tvätta klart här och så... ses vi utanför badrummet snart. Nu, jag har tvättat ansiktet och borstat händerna och allt sånt. Och nu ska vi öppna. Och det här är då inte ett samarbete här på YouTube, utan det här samarbetet ska jag på Instagram. Jag känner att jag vill dela med mig. En beige regnjacka. Alltså det jag väl har haft så länge. Så glad. En beige oversized hoodie. Så snygg. Alltid bra att ha. Massa gröna grejer. En grön hoodie som det står Be you for you. Jättefin. Den är superskön. Jättemysig.
En grön kroppad t-shirt. Very nice. Och så har vi en till grön överdel. Ni ser att jag är besatt av grönt just nu. Och det är också för att jag har en grön underdel som jag vill matcha de här till. Jag gillar ju hela set. En skjorta. Men gud, den här var jättenice. Så himla fin. Liknar lite de som jag har på jobbet. Väldigt lika. Och till alla de här gröna plaggen så tänker jag de här gröna byxorna. Alltså så snygga. De här tänker jag också jättesnygga i sommar tillsammans med en, ett linne som typ är öppet i ryggen. Very, very nice. Så mycket fint. Så jag tänker att jag visar de här plaggen på eventuellt imorgon. Eller om jag tar det en annan dag. Beroende på hur mycket jag filmar imorgon. Men ni kommer att få se plaggen på. Sen är det bara gå in på Instagram för där kommer ni att se hela samarbetet. Gud, jag är så taggad. Och alltså, den här ringjackan. Hur nice. Men det här var faktiskt allt för dagens vlogg. Tusen tack för att ni tittade, så ses vi i morgondagens vlogg. Ni får en jättebra så länge, så ses vi i nästa video. Hej då!